Hej, det här är Rickard Hultmar från Korskyrkan i Stockholm. Som du säkert har förstått så har regeringen idag förbjudit alla samlingar på 50 personer eller, eller fler från och med nu på söndag. För oss innebär det att vi inte längre kan mötas till gudstjänst i våra lokaler. Så från och med nu på söndag så kommer vi att sända live söndagar klockan 11 på, på Facebook. Just nu på söndag så blir det en förinspelad gudstjänst, men den kommer ändå att sändas live med predikan och lovsång. En del i våra gudstjänster är att vi samlar in pengar till det arbete som vi bedriver. Och om du brukar ge tionde så använd bankgiro eller swish. Brukar du ge i kollekten så har du också möjlighet att ge nu på söndag. Vi uppmanar dig också att fira gudstjänst hemma tillsammans med din familj eller kanske med någon vän om det känns lämpligt att mötas. Det kan också gå att koppla upp sig tillsammans efter gudstjänsten och samtala om det ni har sett och dricka kaffe online tillsammans. Vi vill uppmana alla att vara kreativa i era sätt att mötas och hålla kontakten. Det är jätteviktigt att vi fortsätter att hålla kontakt med varann och ta hand om varann. Ett sätt att göra det är att vara med i hjälpligan som vi drar igång nu om du vill vara med och hjälpa människor med kanske att handla en påse mat eller gå till apoteket så kan du skicka ett mejl till help.korskyrkanstockholm.se. Dit kan du också vända dig om du behöver hjälp eller har någon som, som är isolerad och inte kan ta sig ut. Vi vill också fortsätta att vara församling på andra sätt tillsammans och vi uppmanar dig att läsa Bibeln. Vi har påbörjat att läsa en, en bibelplan i nya testamentet där vi försöker läsa hela nya testamentet på, på tre månader. Den finns i bibelappen och vi har skickat ut den till våra medlemmar. Annars läser vi tre kapitel dagligen och just idag är det Matteus 13, 14 och 15 som vi läser. Fortsätt att kolla in vad vi gör på vår hemsida och här på Facebook tills vidare. Jag vill bara be också till avslutning den korta Jesusbönen. Herre Jesus Kristus, Guds son, förbarma dig över oss. Amen.